Finns det någon gasolin eller? Vad har du gjort med fotpinnen då eller? Va? Ska den vara så? Nej, jag smällde i. Nu? Nej, det måste vara förra när vi körde 7,5. Tog den i lite. Ja. Det är väl inget? Nej, det är väl inget. Ingenting, det är bara fotpinnen. Bara Ja. fästet, va? Ja. Så kan det vara. Flytta på dig.
Varför skriker den så för? Jaha, det tar i här. Eller? Nej, det är något som är löst. Det är bakhjulet. Det är lager som har gått. Kolla. Kolla. Men det är ingen distans eller? Ja. Jag ser inte vad en distans där. Det är inte det. Nej. Eller? Nej, det är ingen distans där. Eller är han där? Nej, laget har ju gått i alla fall. Jag tyckte, vad fan, det bromsar ju, men det skriker så förbannat. Laget har gått tillbaka. Har fler ljud? Lager har han också. Vad hände? Va? Vad hände? Jag orkar inte hänga med på den här. Ja, du kör långsammare på den. Ja. Ja, men när jag drog förut så hängde inte du med den heller. Nej. Men jag fick ju släppa av och vänta in dig. Jag tänkte, ja, vad fan, nu körde jag för fort. Så fort vill vi inte köra. Men det är ju den här placeringen här som känns fel på kronan. Tycker vi inte det? Att man får det styret för nära sig. Ja. Det går ju flytta fram den ett hål. Ja, jag känner det kom för långt fram då. Men det går ju flytta fram den och vrida på de här, va? Ja. Så att de hamnar, för då hamnar den nog mitt. Du vill ju ha den mitt i. Jajamän. Prova det kanske. Ska vi göra det med en gång eller?